Ja, vi snackade ju igår om det här med hur man ska uppfatta världsalltet, den världen vi lever i. Och allmänligtvis så tänker man ju att vi lever inne i en kämpestor, gigantisk container. Det som vi kallar världsrummet. I vart fall upplever man det så. Sen är spörsmålet, är det verkligheten på den måden? Eller kunde det vara på någon annan måde? Vi vet ju från Martinus att ingenting är vad det ser ut till att vara. Allt är illusoriskt. Och jag prövar att forska vidare lite i de tankar och de konsekvenser som kommer ut av det. Och det första alternativet är alltså att världen är lige precis sådan som den ser ut till att vara med vår ögon. Det är alternativ ett. Det är alltså att vi lever i ett fälles rum där alla levande väsen befinner sig. Och det är alltså allt från stjärnehimlen ner till mikrokosmos. Ett fälles rum för alla levande väsen. Det är alternativ ett. Men så är spörsmålet, är det verkligen på den mån? Alternativ 2 är att det som vi kallar fysisk, den fysiska världen, och det som vi kallar den andliga världen, är relativt. Och avhängigt är vilka frekvenser som vår sansesätt är inställd på att uppfatta. Det betyder att viss vår sansesätt ville vara annorledes inrättet, så ville vi uppleva en annan aspekt av världen som fysisk och ondlig. Så jag menar, i det ena alternativ så tänker man sig att det finns en fysisk värld och den är fast fysisk värld. Det är alltså fälles för alla levande väsen. Och det andra alternativ är att värld som är ondligt och värld som är fysiskt, det är relativt. Det som är fysiskt på ett levande väsen är måske ondligt på ett annat levande väsen. Och det som är ondligt är måske fysiskt på ett annat levande väsen. Det är avhängigt vilka frekvenser som vår sansesätt är inställd på. Så i verkligheten är ju allt ondligt. Men det vi kallar den fysiska världen, det är ju en bestämd mål att uppleva den ondliga världen på. Är en del av den andliga världen. Vår tingene gör motstånd. Vad allt blir inte som vi tänker. I den andliga, det vi kallar den andliga världen, så blir allt lige precis sådant som vi tänker. Så vi kan inte märka om vi tänker fokert eller om vi tänker riktigt. Men i den fysiska världen så gör det ont att göra något fel. Så får vi livets erfarenhet, så lär vi att tänka på den riktiga måden i kontakt med livets lov. Så det här alternativ 2 är att kunde det vara att den fysiska världen är en avdelning, alltså en del av den andliga världen, där vår tingene gör motstånd och vad vi ska lära och tänka logiskt. Man kan säga att det som vi upplever så ondligt är ju det som är osynligt, som icke-sansesättet reagerar på. Om icke-sansesättet reagerar på det intryck vi får, så är ju det osynligt. Va? Vi kan ju inte se något som vi inte kan se. Och det kallar vi så ondligt. Men så kan det vara att visst vår sansesätt ville vara inställd på en annan måde, så är det måske inte längre osynligt. Så kunde det lea oss och vara på den måden att det som vi upplever är osynligt. Alltså det är en relativ syn på vad som är ondligt och vad som är fysiskt. Och själv tror jag på det sista alternativet. Men det finns forskliga meningar om det. Jag kan inte vidare om det jag säger är helt korrekt, men det är sådant som jag behöver uppfatta det.
Ja, alltså forskellen mellan åndelig och fysisk värld är att allt egentligen är åndeligt. Martinus har ju skrivit, som jag snackade om igår, att vi har aldrig någonsin värld på det fysiska plan, för det existerar ingen fysisk plan. Det existerar kun bevegelse och energier. Och var kommer de energier och bevegelse? Jo, det kommer ju från överbevisstheten, från grundenergin. Allt består av grundenergier som är bevissthetsenergier. Och bevissthetsenergierna, det finns ju i skrevhoppelsesärmen. Det har inte Martinus sagt, men det är alltså min konklusion att det är ingen gång bevegelse och energi som är fysisk. Det är kun att det är åsägen till den fysiska världen. Och den fysiska världen, det är alltså en måde att uppleva på. Så om vi nu tänker oss att all upplevelse är åndelig, alltså hela världensalltet med allt som existerar, alla möjligheter, alla variationer. Alltså det är ofattligt, för det, där finns ju ingen någon gräns. Alltså det är ju livets struktur. Allt är i verkligheten åndelig. Så har vi så en lille, här hvor vi lever, en speciell avdelning, alltså en speciell del av den åndelige världen. Där hvor vi upplever att vi lever i en fysisk värld, avhängigt av vår fysiska sansesätt. Och då är ju det sådant att två väsen som har besläktade erfarenheter i sin utveckling har ju också utvecklat sitt sansesätt på en liknande måde. Och därför kan man säga att de upplever den fysiska världen på en liknande måde. Alltså alla de levande väsen som Martinus kallar att vi lever i mellankosmos. Och så menar jag också insekter och fåglar och dyr och människor upplever ju på en måde den samma fysiska världen, men inte helt. Vi besläktar det. Det är därför det kallas mellankosmos. Alla de levande väsen som har något fälles i sin sanssätt, sin sansapparatur. Och det är klart att de levande väsen som är mest li oss själv, det är ju vårt medmänniska. Och de har ju liknande erfarenheter och därför kan vi kommunicera. Men det är inte helt ens, som jag säger igår, att vi befinner oss liksom på ett bjärg, ett sansebjärg, och är på väg upp till toppen där vi har full översikt, alltså var vi kan se det hela. Men på varje år så står vi på forskjellige steder. Och det är inte engang så att män och kvinnor upplever livet ens. Där forskar får vi forskjellige erfaringar. Män och kvinnor har lite forskjellige erfaringar. Och därför blir ju upplevelsen inte ens. Men vi har ju detsamma sansapparatur, så vi kan gott kommunikera. Vi kan se det samma ting, vi kan snacka om det samma ting. Men det är inte helt ens. Och två människor som snackar, det kan vara tätt inpå. Vi kan ha mig fälles, men det är inte helt ens. Men i vart fall så ser vi att det finns en fälles område där vi kan mötas och kommunicera. Men så har vi forskjellige intresser och forskjellige mål att tänka på. Och då kan man säga att det utgår ju lite forskel på vad vi upplever oss. Upplevelsen avhänger ju av vårt sansesätt, vårt sätt att tänka och vårt talentkärna och vårt eviga fortid. Men om man nu tänker två väsen som har gjort erfaringar som är helt vitt forskjellige, kan inte kommunicera direkt med hinanden. Deras upplevelse av den fysiska världen är inte detsamma. Så det kan finnas väsen som upplever en fysisk världen, men den har inte något fälles med oss. För de befinner sig i ett annat frekvensområde och de har en helt annat sansesätt. Så mitt spörsmål är,
Och det är jag som forskar vidare i min tanke på Martinus. Så Martinus har ju inte gått så djupt in på detta, men det kan vi själv forska om. Hur det är att den världen som vi som ett väsen upplever som fysisk kan upplevas som åndelig för ett annat väsen. Och kan den världen som upplevs som åndelig för ett väsen upplevas som fysisk för ett annat väsen. Kan jag hänga med? Ja. Och jag har ju varit inne på det att alla levande väsen skriver samman en inre fysisk värld, att den världen vi upplever i verkligheten är en inre värld, men den projiceras ord så att vi upplever det som en omgivande värld. Och som delas av de väsen som har någon liknande ordvikling, som har det samma erfaring. Och därför så är ju det liksom att de levande väsen av forskellig slags, de kan uppleva en fälles värld som man kan kommunikera och man kan snacka om det samma ting, för man kan se själv om det som är röd farve för ett väsen måste upplevas som röd farve för ett annat väsen, men inte helt på den samma mål. Nå, så finns ju det många forskjelliga utvecklingsbanor. Och det är ju Martinus symbol som visar, alltså någonstans här så kan ju vi se den utvecklingsbanor som vi har genomgått, den har korset som symbol. Martinus symboliserar oss med korset. Det är den utvecklingsbanan. Och han har ju inte lige sagt vad alla de forskjelliga utvecklingsbanorna betyder. Men det är ju att alla går principiellt igenom det samma trin i utvecklingen. Men inte på den samma mål. Det är en variation, det är en evig variation. Det finns foler och det blir ju aldrig människor på samma mål som oss. Men det blir mentellt sett, för det får kosmiskt bevis, det blir människor men inte på vår klor. Det är alltså inte någon fågelklor och heller inte det, vad säger man, krypdyr eller krypdyr. Och vi har också insekter som har en annan utvecklingsbana. Men vi kallar det allivel, de lever i den samma mellankosmos som oss, för där finns släktskap. Men vi vet ju också att det finns fågelklor som måske kan uppleva lite andra frekvenser än oss, alltså man kan, eller insekter, de kan måske fånga ultraviolett ljus eller infrarött ljus och så vidare, de kan se i mörkret och så vidare. Så det finns ju forskel, men alligevel kan man tala om ett fälles mellankosmos. Men jorden är alltså befolket av en massa forskjelliga väsen på forskjelliga utvecklingsbanor. Men det blir det genomgår det samma tryng principiellt som oss, men i en variation. Och de hör inte hemma här på jorden, de är gäster. De är gäster alltså. Så de blir människor på andra klorer och de vill inte se ut som oss. Alltså det är ju lite skräckt om man tänker, om jag har sett den här, de här första filmen med, vad heter det, Star Wars. Yeah. Och så samlas ju det på en bar någonstans och det ser ut som, ja det är ju inte lite så, men det är ju nog med det alligevel att man ska ju inte tro att man får lite precis detsamma utseende. För det är ju mentaliteten som, men det är klart att lemet det förandras och blir ett redskap för den mentaliteten. Så vi ska ju inte ha en dyr lem om vi har en högre mentalitet. Så hela livet består av upplevelse och bevissthet. Det är ju det täller. Och sinnes, det som vi upplever med vår sanser, det är grundenergierna, är det medium som överför energierna som gör att vi får en bild av verkligheten. Och så har vi den fasta punkten, det är jaget, det är den där upplever det hela, det är den som skäver livsupplevelsen.
om, som jag tidigare var inne på, det finns ju någon fantastisk avsnitt i Livets bok 2, i annan halvdel av Livets bok 2, där Martinus förklarar att i verkligheten är livsupplevelsen jaget skapar en bild av sig själv. Och jaget i sig själv är ju obevegligt och oföränderligt. Det är den fasta punkt. Men kan skapa en kopi av sig själv som genom en spaltning, och det blir alltså vår livsupplevelse. Det blir vår livsupplevelse. Ja, jaget upplever sig själv. Och det är ju denna projektion som jag varit inne på. Och det är måske lite lättare att förstå, för vi har ju i det mikroprocessorer, mikrochips och kretskort och det hela. Både kan det vara att ni kan se det här på skärmen för att computern som arbetar med ett språk med ettor och nollor. Och det är samma om man tänker att ettor och nollor är grundenergierna. Och så ut är grundenergierna, så får vi ett bild. Men jag kan fortälla att jag hade en vidunderlig upplevelse. Jag var i USA. Och så var jag på något som kallas i Los Angeles. Så har det något som heter Universal Studios. Där har de upptäckt många filmer. För exempel kan jag se var de har upptäckt en film som heter Jaws, alltså hajfisken. Jaws. Ja. Så jag kan säga det var en lille, det var inte något stort häv, det var en lille damm. Alltså. Och så kunde jag se det hus som de har upptäckt i det här Bates Hotel. Eller Bates Motel. Alltså det är någon skräckfilm. Så. Men för det mesta är det nog ett, vad säger man, liksom ett tivoli eller nöjesfält. Nöjesfält kan man säga det på dansk. Lystelsesfält. Och så vet jag gott att på det klassiska förlystelsefältet så kan det vara sån här bjärvbänor, eller vad heter det? Rutschbänor och karuseller och allt möjligt. Men här sitter man still i en vogn. Och så är det några mekanismer som gör att vagnen kan rustas. Och den kan gå, man kan få förnämmelse att det går upp och ner. Och så har man några briller på. Och så projicerar de tredimensionella filmer. Och jag kan lova att det ger en verklig upplevelse. Alltså man upplever verkligen att man kör i full speed, alltså full fart. Och det är en mycket märklig upplevelse. Alltså, så tänker jag, är det måske någon liknande med det vår upplevelse? Alltså med de briller så upplever man en annan verklighet mitt inne i denna verklighet. Och det är mycket realistiskt. Och så har vi alligevel icke lukt och smäg och sanse. Alltså det kommer nog, men det är mest syn och hörelse. Kan vi följa den tanken att måske hela vår upplevde världen är en liknande projektion? Ja, vad vill du? Var det virtuellt? Ja, det var virtuellt alltså. Det så den här vagnen, den beveger sig icke en meter. Alltså du vet, när den kom och rystade så fick man intrycket. Eller, så tänker jag, kan det vara på den måten som livsupplevelsen blir skapt? Jag ser inte att Martinus har sagt det, men... Så vi ser ju här att livet är ett äventyr. Det är ett sorts teaterspel med många, många variationer. Vi känner gott spiralkretslöp. Jag ska inte genomgå den symbolen, men... Martinus förklarar ju vårdan vi, det är också korset här som är symbol, utvecklas genom de andliga världarna och kommer tillbaka i den nästa spiral. Och när vi kommer in i en ny fysisk värld så blir ju vi klorväsen, planeten. Och i den nästa fysiska världen så blir vi solsystemet.
og så blir vi Melkeveien. Og så sier han, dessforinnen var vi organvesenet, og cellvesenet, og atomvesenet, og så videre. Altså, det, livet er jo evigt, og det skal ikke gentas noe. Det behøves ikke gentas noe, for det er liksom, så sier man, ja, en kunstner, han har bare et begrenset antal farver. Så sier man, hvordan kan man skrive kunst i all evighet med kunstige farver? Ja, men det finns ju inte någon gräns för vem man kan mäla eller utföra det farver. På samma måde finns det inte någon gräns för livets variationsmöjligheter. Och värt spiralkretslopp är ett nytt äventyr som begynner. Så har vi upplevt ett äventyr i dagliga världen, kommer istället fri och ska in i en ny spiral. Det var miljoner av år, men det är ett helt nytt äventyr. Det är inte någon gentagelse. Här har vi så, är det en stjärnehimmel? Vad säger jag? Är det en stjärnehimmel? Nej, det kunde vara. Det är en virtuell stjärnehimmel. Ja, det kunde vara en virtuell stjärnehimmel. Men när vi rätter blicken upp om natten på en stjärnehimmel, så ser vi alla de lysande punkter. Väl? Men vi ser ju inte vad det är emellan de punkter. Vi ser kun de lysande punkter. Alltså vi kan inte se, alltså man talar om sort materia. Alltså den största delen är sort materia, säger det. Men vad är denna sort materia? Ja, det är ju kun på det att våra sanser reagerar inte på det som är mellan de fysiskt lysande punkten. Vi ser kun de lysande punkten. Nå, ska vi se vad som finns mellan dem? Så det ena var en bild av Stockholm om natten, en flygfotografi. Om det så ser man allt som är med dem. Visst våra sanser var inställda på en annan frekvens, så ville ju vi se allt det som är mellan. Du kan gott sitta där om du vill, så ser du det. Så vi ser att bara för det att vi uppfattar det som sort, så betyder det inte att det inte finns någon. Men våra sanser reagerar inte på det. Och det är självföljligt, det är samma struktur och det är levande väsen och det är samma lemmer och skävelse i stjärnehimlen som vi har här. Men vi ser kun de lysande punkten. Och Martinus förklarar ju så att allt är lika så stort och allt är lika så smått, där finns inte någon gräns. Det finns inte något som är längre väck och något som är tättare på, men vi upplever det så. Det är perspektivprincipen, den gäller för rum och tid. Vi vet gott att jordklotet har en annan tidsförnämmelse. Det som för oss är tusenvis av år och är kort tid på jordklotet. Så vi ser här perspektivprincipet. Den fasta punkten, den är oföränderlig, men den är samtidigt upphovet till alla bevegelser och förändringar. Och evigt liv, det, förutsättningen är ju att det alltid är kontraster och att det kommer något nytt, att det förvandlas. För ellers, vad ska man genta något för? Man har aldrig redan upplevt det. Vad är nytta med att genta? Så blir det kedligt. Nej, det kommer alltid något nytt. Det förändras hela tiden. Och det är livets princip, är förvandling. Och det är genom grundenergierna. Och de har sin upprinnelse i överbevisstheten och upplevelseskävämnen, menar jag. Som manifesteras genom individuella talentkärnor som vi har byggt upp i många, många liv och genom våra sansesätt. Och om man då tänker sig att livet i verkligheten är upplevelse, så kan man spöra sig, när man nu forskar och målar och vajar, vad är det man målar och vajar? Kan man måla och vajar någonting som inte är upplevelse? Kan man uppleva orden för sin upplevelse? Så kommer vi in på att det här fenomenologer, det är en riktig tanke att det är kun upplevelse. För själv om vi kikar i ett teleskop eller ett mikroskop,
så är det genom våra sanser. Alltså man kan gott beräkna matematiskt, och det gör man också. Och så kommer man till konklusioner. Men den här matematiken, den föregår ju med hjälp av våra tankeämnen och våra sanser. Så det är kun upplevelse och upplevelse innan i upplevelse. Man kan inte komma orden för upplevelse. Men så är spörsmålet, vad och vem är vår upplevde verklighet? Ja, det är godomen. Man kan inte uppleva hela vår upplevelse är godomens synliggörelse. För allt vad vi upplever är kommunikation med god. Själv om vi säger att det är min kära vän, det är min äkta förälder, eller det är min arbetskamrat, eller så är det alltsammans god. Eller om det är dyr, om det är naturen, allt. Man kan inte uppleva något annat än god. Man kan inte uppleva något annat än upplevelsen, och upplevelsen är god. Så det finns inte någon som man kan uppleva som inte är god. Det är det enda som vi upplever. Så god är inte långt väck. Gud är helt tätt inpå. För det är icke annat. Det är icke annat. Därför kan man säga att Gud är personlig. Det är icke någon sån här energi som sväver över marken. Gud är personlig för vi kan kun uppleva personer. När vi snackar med en annan så snackar vi med personer, med individen. Så godomen är personlig. Vi hänvänder oss personligt till godomen. Och får svar hela tiden, hela livet är godomens tale till oss. Livets korrespondens. Och godomen har ju lytte och taleorganer på det andliga plan. Så själv om vi inte kan få kommunicera på det fysiska plan så kan vi alltså kommunicera telepatiskt med godomen som befinner sig i form av skyddsånde. Och kosmiskt bevisste väsen på det andliga plan som hör vårs bönne och som lytter och som besvarar vårs bönne. Måske inte på den måde som vi önskar alltid, men det sker en kommunikation. Och så ser han att vi befinner oss på babystadiet för det godomen talar till oss hela tiden, men vi har inte lärt språket och kan. Så hela livets undervisning är en språkundervisning. Att vi ska lära Guds språk och känna. Så kan vi besvara. Så kan vi tala samman med Gud. Men vi är som baby som hör sina föräldrar tala. Men har inte lärt att tala själv. Och bönen är ju den direkta kommunikationen med godomen. Ja, den är indirekt på den måden. Att det är ju mer direkt när vi snackar samman på det fysiska planet. Men ja, så Martinus skriver någonstans i någon småbok tror jag. Varför är den andliga världen osynlig? Ja, men det är en fidus med det. Alltså det är ju en vägg mellan den fysiska världen och den andliga världen. Man kan ju uppleva den andliga världen. Normalt sett ska man ju uppleva den andliga världen samtidigt med den fysiska. Den är osynlig. Varför? För visst man kan uppleva den andliga världen så vill man se att den vrimlar av myriad av levande väsen. Den också. Vådan kan man så upptäcka godomen? Alltså det är godomen alltsammans, men hvordan kan man hänvända sig till godomen hvis man kan se uppleva ett vrimmel av levande väsen. Så därför det, den kärnskärning att den andliga världen är osynlig gör att vi kan hänvända oss till godomen som en enhet. Alltså som en osynlig enhet. Men sen kan man få sig god som person, det är många som gör det, är Jesus och Jungfru Maria och allt möjligt. Men den bästa hänvändelsen, den är till du som är i himlen. Alltså på det andliga planet. Och där har vi också begreppet försynet. Det är ju ett kollektiv av kosmiskt bevisste väsen som har ansvar för jordklodens utveckling och mänsklighetens utveckling. Det är allesammans kosmiskt bevisst. Och det är ju detta kollektiv, eller det som sörjer för att utvecklingen på jorden går i den riktning som det ska. Det är ju de som har sänt Jesus och de som har sänt Martinus. Alltså de har avtalat. Nu ska vi alltså någon inkarnera det. Det är helt ens. Det är inte som någon annan
regering eller någon politisk parti eller någon borde ska diskutera sig fram samhället. De känner sannheten allsamt. De är forskjellige. De har forskjellige personligheter, men de ser det samme ting. Og de behøver aldrig någonsin diskutere, for de har det fulle viljen. Der findes altså en overjordisk plan for menneskehetens videre udvikling her, hvor vi lever. Og derfor er det meget, meget vigtigt med bønnen. Det er altså magi, og det er vigtigt for os alle at oprette et personligt gudsforhold. Det er det, som giver os støtte i livet. Og Martinus siger jo altid det, at han kunne ikke forstå, hvordan vi kan leve på denne verden, uden at be til Gud. Han ber til Gud i hvert øjeblik. Og om det nu hele livets oplevelse er et møde med goddommen, så er det klart, at så bliver det logisk, at vi skal be. Ja, så kommer vi tilbage til det der forskellige opfattelse af verden. Jeg skal prøve at komme med nogle argumenter for at få den relativistiske verdensanskuelse som jeg selv tror på. Men Martinus har jo ikke snakket så meget om det, men han snakker jo om at det som vi oplever som verdenskrig, nogle gange siger han at det er en betændelse. Det er en betændelse i mikrokosmos. Men nogle gange så siger han at det er at godommen får ordbrud, altså det er vred. Nogle gange siger han at det er altså vredesordbrud, og nogle gange betændelse. Men det er jo ikke for det at han motsiger sig selv, men det er det at han prøver at gøre en lignelse. Altså at det som for os er så stort som vi har tæt ind på, er måske en bagatell for jordklodsvæsenet. Det er noget som kan helbrede sig. Det er noget overgående, det er ikke noget permanent. Han siger også at alle de kulturer som har forekommet i jordklodens udvikling er jordklodsvæsenets tanker. Forskellige tankeklima. For det jordklodet har en annan tidsperspektiv. Så det som en kultur som var måske 100 år er altså kun jordklodet tänker på en viss måde och så sedan avlöses det av en annan tanke. Så blir det en annan kultur för oss. Vi ser alltså att det som vi upplever är inte ens, det är inte detsamma som det som jordklotet upplevs. Man ser också att mävesyren som vi har är i ett mikrokosmosperspektiv ill. Det bränner alltså. Men för oss är det saltsyre. Men i ett annat perspektiv är det ill. Alltså han ser ju någon gång det är fram att fördöjelsesystemet är en helvides apparatur alltså. För det mänskliga fördöjes och det är alltså mycket våldsamt egentligen i mikrokosmisk perspektiv. Men för oss är det en allmänlig fördöjelse. Att snacka om solen, att solen genomgår ju långsam i perspektiv förändring den ska kulle sig. Det gör ju den med tiden. Och jordklodet kunde säga, han snackar om att när vi inkarnerar så genomgår vi en repetition av ett solstadium. Men det är inte något som bränner. Det är inte något som är farligt. Men det sker på åndelig vis. Så det finns forskjellige frekvenser. Och jag menar att om man nu tänker att denna världen som vi upplever är ens för alla levande väsen och det är detsamma grundenergier nere i mikrokosmos så kommer man, så måste man spöra sig hur kan vi vara att det som vi uppfattar som saltsyre är ill för andra levande väsen. Det visar ju kun att det är forskjellige grundenergier innan i grundenergier. Alltså det är livsenhetsprincipet också applicerat på alltså grundenergi inne i grundenergi. Det är inte det samma grundenergi. För ill utgör ju en form för grundenergi och saltsyre en annan och betändelse en annan. Applicerat är använt.
Alltså det är den som upplever som med sina grundenergier upplever det på forskjellige mål. Och det finns inte, alltså nu har vi det grunden i det, det är ens nere i mikrokosmos och det är ens upp i makrokosmos. Nej, alltså det är för mig ologiskt i alla fall. Och så tänker vi på synsansen. Synsansen är ju mycket väsentlig för vår livsupplevelse. De säger att det finns något som de kallar fotoner. Ikke? Fotoner kan uppfattas som böljelängder. Alltså om man nu tänker på oceanen så ser vi böljorna. Men det kan också upplevas som partiklar som beveger sig i böljor. Avhängigt hvordan man registrerar det. Men det är alltså ett medium som gör det möjligt för oss att uppleva med synsansen. Nå, upplever jordklotsväsendet med hjälp av fotoner som medium? Eller upplever jordklotsväsendet sin omvärld med någon annan medium? Och om vi går ner i mikrokosmos, vad upplever våra organer med för medium? Vad upplever fotonerna själv med för medium? De kan ju inte uppleva sin syn av omvärlden med sig själv. Så fotoner är ett medium för oss, våra synsans. Men det är ju inte medium för alla i alla spiralkretslöp. Så det är forskjellige medier, menar jag, i forskjellige spiraler. Och då kan ju icke upplevelsen vara ens. Man kan inte se det samma ting. Så är ju det här med... Så jag menar att vi kan inte se jordklotsväsendets livsupplevelse. Och vi kan inte se organväsendets livsupplevelse. Så det här med yttre och inre värld, för det är ju det som är temat. Det är en upplevelse av en yttre och en inre värld. Alla upplever en yttre och en inre värld. Men det är ju olika frekvenser, forskjellige frekvenser. Man kan kalla det dagsbevissthet och nattbevissthet. När vi sover om natten så är det nattbevisstheten. Det är en primär och en sekundär upplevelse. Det är alltid något som är primärt. Och det kan vi bo i istället för yttre och inre. Så X3, man bör, någon spör sig, var finns livsupplevelsen henne? Är det X1, X2, X3? Ja, den finns inte någonstans. För det är överbevisstheten, det är den kosmiska strukturen som gör det möjligt att uppleva livet. X3, det skapte, det är de materiella förutsättningarna för att man kan uppleva livet. Och upplevelsen i sig, det är en konsekvens av de tre X-samhällsbilden. Så är spörsmålet nu, som jag vill komma till, jag har prövat att argumentera för det, att väsendet kan inte uppleva en och den samma världen. Och det är den här realistisk världensuppfattning, då tänker man liksom naturvetenskapen. Allt är livet precis sådant som vi ser det. Och vi forskar och får kunskap till mikrokosmos och makrokosmos. Eller är det en relativistisk världsanskådelse? Ja, jag har tidigare talat om det där. Vad är det som gör att vi kallar någonting i mellankosmos? Myrorna och insekterna, de befinner sig i samma mellankosmos som det är kämpedyr, som elefanter och väldyr, alltså i oceanen. Men våra organer, det är ju mycket mindre än en elefant, inte? Och det är alligevel ett kretslopp ned. En spiralkretslopp ned. Varför nu? Alltså organerna tillhör inte samma spiralkretslopp som oss. Organväsendena. Så det befinner sig ett spiralkretslopp nedanför oss. Så det har inte med störelse att göra, för organerna är mindre än en elefant som befinner sig i det samma spiralkretslopp som oss. Så ska man spöra sig vilken frekvens och vilka chanser upplever väsendet i andra spiralkretslopp. Sitter våra organ fast i oss? Det är då kedligt. Vad är det för livsupplevelse? Vad kan de göra? Hjärtat och lungor och lever och så vidare. Vad kan jordklotet göra för livsupplevelse?
Det snurrar kring sin axel och det går i en bana runt om solen. Det är raketligt nog. Men det är ju liksom, vi skulle kika på vårt blodomlopp. Eller hjärtats banker och så vidare. Det är raketligt. Men det är ju inte vår livsupplevelse. Men det hör ju till betingelserna för vår fysiska livsupplevelse. Och så skriver Martinus, och det här har jag prövat att snacka med de andra om, mina Martinus-vänner. Jordklotsväsendet, säger Martinus, upplever 40% underligt. Vem menar han med det? Och så säger han, jordklotet upplever telepatiskt, kan kommunicera med ett makrokosmiskt väsen i mitten av vår smältgivare. Men om jordklotet upplever 40% underligt, och så ser han samtidigt att den fysiska världen är en betingelse för att vi ska utvecklas. Orden att vi genomgår och spisar av kunskapens träd i den fysiska världen kan vi inte uppnå kosmisk bevissthet. Vådan kan så jordklotsväsendet utvecklas och uppnå kosmiskt bevissthet om det huvudsägligt befinner sig på rånliga plan. Så kommer ju jordklotet kun att få 20% kosmiskt bevissthet. Kan man få 20% kosmiskt bevissthet? Ja, i princip kan man ju föreställa sig det, men kosmiskt bevissthet är ju nog en gång kosmiskt bevissthet. Det kan inte vara annorlunda än kosmiskt. Det behövs ju motstånd i den fysiska världen för att vi ska spisa kunskapens trä så att vi kan lära forskellen mellan gott och ont. Är det alltid så att jordklotet har upplevt 40% fysiskt, eller är det kun i fortiden? Eller är det så att det kosmiska bevisstet är forskelligt i forskelliga utvecklingsspiraler så att man upplever lite mindre kosmiskt bevisstet i en del utvecklingsspiral lite mer i andra? Ja, han talar ju om att vår organismspiral, den är den mest utvecklade och komplicerade av alla 7 spiraler som man snackar om. Så det är riktigt nog, men det är ju den fysiska lem. Kunde det vara sådan att jordklotsväsendet livsupplevelse är ju osynlig för våra fysiska sanser. Vi kan inte uppleva vad jordklotsväsendet upplever. Vi kan inte se jordklotsväsendets upplevelse. Fordi att jordklotet upplever med en annan sansesätt. Upplever inte med fotoner, så de ser inte detsamma fysiska lys som vi gör. Men upplever lys, självfølgelig. Så kunde det vara att Martinus menar att jordklotsväsendet upplever 40% underligt, att det är sett från vårt perspektiv som det ser ut sådant. Kunde det vara sådant att den kommunikation som i vårt perspektiv kan upplevas som telepatisk, alltså att jordklotsväsendet kommunicerar med en planet eller klodväsen i Mälkevägens mitt många, många lysår väck, det i jordklotets upplevelsevärld är som när vi snackar med hinanden. Lier så tätt in på, lier så realistiskt. Är det telepatiskt för jordklotsväsen, eller är det en fysisk upplevelse för jordklotsväsen? Kan ni hänga med? Får du stilla spärsmål? Bär efter. Men pröva att huska. Det kan jag göra. Ja. Så kunde det vara att ett väsens only värld visar sig fysiskt för oss och omvänt. Ja, jag har varit inne på det att vår upplevelse är som en projektion. Så det ska jag inte snacka mer om. Men jag visar på andra områden som Martinus. Alltså man tror att nu har man förstått det hela. Man har läst Livets bok flera gånger. Men det är inte så lätt. Han talar för exempel att farverna har kretslöp. Och det här förstår jag inte. Alltså det må jag ändra mig. Men det är lite mer.
Men han säger att när vi uppfattar något som rött eller sort, så är det för att det är något i den upplevelsen som befinner sig baby i vår egen utveckling. Det som är baby i vår utveckling upplevs som mörkt och som de farver på den frekvensen som röd farve. Och det som hör till framtiden upplevs vi som lys och den blå farv och så vidare. Det betyder att de forskjellige farver indikerar vårt förhållande till det vi upplever i utvecklingen. Kan jag förstå det? Jag kan inte förstå det. Men det är inte... Jag börjar efter. Jag måste följa lite här. Så grundenergierna ser han också, de dominerar i forskjellige områder i livet. I känner gott att vi har tyngdenergi i mäveregionen för fördöjelse. Vi har födelsesenergin som dominerar i lungorna och underdräkten. Och vi har instinkt i muskulatur och hud. Och så har vi några andra. Vi har ju hjärn- och nervsystemet där, intelligensenergin och så vidare. Jag ska inte gå in på det. Men betyder det att instinktet som verkar i muskulaturen, ja, så kan man gott spisa muskulaturen av dyren, för det är instinktsenergi, det är inte levande väsen. Nej, det betyder det självfölj. Vad betyder det så? Ja, det är medig. Det är alltså det forskjellige grundenergier som på något måte styr de forskjellige levens regioner. Men det betyder ju inte att det är animaliska levande väsen som finns i muskulaturen och så vidare. Jag säger det kun för att visa på några punkter var man tror att man förstår Martinus, men i verkligheten måste jag inte förstå. Så är det en annan, tredje ting. Då säger han att om man har fälles intresse eller fälles tanke med andra människor, så dannar man materie samman med dessa levande väsen. Så för exempel, om någon befinner sig på Jyllands nordspiss och någon befinner sig på Fyn, och så har de fälles intresse och tanke. Det kan vara lysetanke, det kan vara mörketanke, eller det kan vara politiska partier och så vidare. Så utgör de atomer i en fälles materieanhopning. Så avståndet mellan det existerar för oss, men inte på det andliga plan, så är det tätt ihop. Alltså när man har någonting mentalt i fälles, så är man tätt ihop. Alltså i ett annat perspektiv. Här är tre exempel på att Martinus antyder något som vi inte kan förstå. Han kan inte gå in på det, för så ville det gå för vitt. Men vi kan tänka över att man ska inte ta för givet att allt är sådant som det ser ut för vår sans. Vi har det här med ill, har jag redan nämnt. Vi har saltsyra i mäven. Formalin snackar han om, det kan vara en medel att uppbevara det fysiska lemmet efter det att vi har förlatt det fysiska lemmet och går över på det andliga planet. Men formalin är ett gift, men det är det inte. Om man kommer tillräckligt långt ner i mikrokosmos, så är det inte gift mer. Så kan man alltså beskytta hela värdena av levande väsen i mikrokosmos. Men det är självklart inte gift för organerna, men de dör alligevel och cellerna dör alligevel. Men det är alltså längre än i mikrokosmos som man beskyttar. Ja. Och så har vi ett exempel till. Det är en symbol som Martinus har tegnet, som han inte har förklarat, men det är alltså den ofullkomna människans förhåll till de forskjellige grundenergier på de forskjellige spiralkretslöp. Alltså vi har ju våra organ, vi har våra celler, vi har våra atomer och så vidare. I sammantaget ska det vara 18 eller 19 kretslöp, jag vet inte. Men då ser jag, när vi kommer längst ner här, så blir det tankemateria för oss. Så vår tanke består av materia. Det betyder att det vi tänker, det utgör kulturer från mikroväsen bland annat. Liksom våras kulturer är jordklotsväsendets tanke.
Så vi lever i en felles inre värld som vi har skapt sammen, menar jeg, den idé. Vi kan kommunikere fordi at vi har felles erfaringer. Og verden blir skapt i samarbeid med overliggende spiraler som behøver oss. På samme måte som vi tiltrekker underliggende spiralers vesener i et kollektivt samarbeid. Vi er altså medskaper for hverandre. Vi er medskaper for makrokosmos og mikrokosmos, og så de er medskaper, altså vi, de er også medskaper, og så videre. Så det er ulike forskjellige frekvenser for opplevelse, som vi kan se her. Og så opplever man forskjellige ting. Og det som avgjør at vi opplever på den måten som vi gjør, det er altså tyngdkroppens dominans. Og det er altså avhengig av grunnenergien. Og her ser vi den fysiske opplevelsen, et fysisk vesen. Og så ser vi at hvor det være sånn at det vi opplever er jordkloden, er, det her er en hypotese, hvor det være jordklodets instinktslegeme. Jordklotsvesenets instinktsleim som for jordklotets vedkommende er åndelig. Det som vi opplever. Fordi det er jo instinktsfunksjoner at man dreier seg kring sin akse og går i en bære. Det er jo ikke jordklotens primære livsopplevelse. Kunne det være at våre organer, det for eksempel hjertet, det vi opplever av vårt hjerte er altså organvesenets følelseslegeme, et åndelig legeme. Fordi hjertet opplever jo ikke at kronen banker og sitter fast i oss. De har sin egen livsopplevelse. Kan jeg henge med? Er det svært? Ja. Men det her har ikke Martine snakket om. Det er mine spekulasjoner. Og her finnes et helt, jeg kan ikke gå inn på detalj, men kunne det være så at det er forskutt, altså det er hele tiden altså forskutt i siden, så at det er forklaringen på at jordklotsvesen for oss, det er en stereotyp livsopplevelse, men jordklotsvesen opplever noe helt annet, som ikke vi kan se, som er åndelig for oss. Og organene, de opplever sin egen verden. Noen gang så har jeg hørt at Martinus har sagt at når jordklotet nå er ved at få kosmisk bevissthet, så blir jordklotsvesenet bevisst om oss som levende vesen. Altså at jordklotet tidligere ikke har vært bevisst om oss som hjerneceller, altså som en kosmisk hjerneceller. Nå, det her kan jeg ikke gå inn og forklare, det er i mine tankehypoteser. Men den här ydre och inre världen är en fundamentell princip i alla tiders begrepp. Så vi har sex grundenergilemer, sex grundenergier och sex tillsvarande tillväxtsplan. Det är en inre värld, är alltså tankar, födelser, reflektioner, idéer. Så vi lever alla samtidigt i en ydre värld och en inre värld upplevelsemässigt. Bevissthet, det kan ju betyda att man är bevisst, att man inte fallit om, alltså att man är bevisstlös. Men det kan också betyda att förstå forskellen mellan gott och ont, rätt och förkert, sant och falskt. Den andliga världen är nattbevissthet och osynlig för dagsbevissthet. Man kan inte uppleva samtidigt. Ja, det kan man måske, men så är det en förstyrrelse. Man upplever enten dagsbevissthet eller nattbevissthet. Det är en primär och sekundär. Så kan man spöra sig, varför sover vi? Ja, det är ju för det att det sliteras på nerverna och den fysiska leven, det ska repareras under natten. Och vi ska också få en avbrott där vi kan genuppbygga energin. Drömmar, det är kun fragment av ting vi upplever på det andliga, blandat med fysiska upplevelser. Det är en forskel mellan att sova och dö, som man säger. Det är ju att vi blir
mye lengre tid på det åndelige plan sammenlignet med. Når vi sover, så er vi kun kort tid over på det åndelige plan. Hvis vi sover dypt, ellers lykkes det ikke. Så vi ser her den fysiske kroppen, dagsbevisstheten. Og her har vi så følelseslegene som er det mest utviklede nest efter den fysiske legemet. Og det opplever vi med på det åndelige plan om natten og efter at vi har forlatt den fysiske legemet. Nå kommer over på det åndelige plan. Så er det følelseslegemet som er første som bærer dagsbevisstheten. Vi opplever også med de andre legemet, men ikke i livet som er. Yeah. Så åker jeg litt til, det nærmer seg slutningen, men kan jeg måske holde 10 minutter med? Ja, vi har altså, jeg mener at særlighetsriet er ikke kun tilværelsesplanet særlighetsriet. Særlighetsriet strekker seg over en stor del av spiralkretsløpet, som en indre verden. Så man kan tenke sig at når man kigger på denne symbol som vi kender, så har vi de forskellige tilværelsesplaner her, og så har vi grundenergiene som går i hvert sitt kretsløp, og vi befinner oss her, og så er det en kombination av de forskellige grundenergier her. Og det er en helt annen kombinasjon i den godomlige verden her. Men hvor man tenker seg, så har vi selvhetsfrihet, altså hukommelsen her. Og så vet vi godt at den er på nedgående. Men vi skal ikke bekymre oss om det, for vi husker så mye som vi behøver. Og så får vi intuition i stedet for. Men det har kretsløp. Men kan man tenke seg at selvhetsfrihet eksisterer hele veien? Ikke kun i særlighetsriet som særlighetsriet eksisterer. Kan jeg følge med? Og om vi kigger på denne, så ser vi at det er jo ikke så at det vanntette veggen mellom de forskellige tilværelsesplanene. Vi ser at det er en trinnvis overgang, og han kaller det altså en paradiszone og en utdrivelsesone i ett hvert av tilværelsesplan. Det vil si at man er på vei til kulminasjonen i ett tilværelsesplan, og så er man på vei at det er en degenerasjon og en forberedelse til det neste tilværelsesplan. Vi ser at det riktige menneskeriet vokser gradvis, trinnvis, ut dyreriet. Vi allerede har utviklet en del av menneskeriet i oss. Og det er jo våre tanker og bevissthet og det hele. Så det utgår jo det neste tilværelsesplan. Så det er ikke sånn at man opplever seg selv som dyr, og så plutselig blir man menneske. Så det er en mye kontinuerlig utvikling. Vi skal kigge litt på særlighetsfrihets kretsløp. Og det er også interessant at alle de her tilværelsesplanene, de er komplementære i forhold til hinanden. Kan man si så komplementære på dansk? Det er interessant at vi har her planteriet, der hvor instinktet dominerer, og så har vi visdomsriet her, med den grønne farven. Der kulminerer intelligensen. Her er intelligensen på sitt leveste stadium. Plantene, de har ikke lært å tenke ennå. Men de har sin instinkt som gjør at de kan utvikles automatisk. Og så har vi dyreriet, der hvor man har fiender, hvor man dreper hinanden og så videre. Og det er komplementært til den godomlige verden, hvor man er ett med godommen. Og det eksisterer ikke noen ting med at man dreper hinanden, eller man kan kun drepe livet med. Og så har vi selvhetsriet her, hvor man lever totalt i en indre verden. Altså man kommunikerer ikke med andre. Altså det som Martinus definerer som selvhetsriet. Der opplever man guldkopier.
Alltså man kan huska miljonvis av år tillbaka i tiden i minsta detalj. I kommer till att kunna huska allt vad jag säger, att ni sitter här.